Först chock, sen återhämtning. Det blev reaktionerna på finansmarknaden efter att det blev klart att USA:s nästa president heter Donald Trump. Och nu följer en politik eller en period av osäkerhet förstås om vilken politik Trump kommer föra och hur genomförbar Trumps politik faktiskt är. Eftervalsanalyserna duggar tätt. Vi ska inte vara sämre här naturligtvis. Och med oss har vi Niklas Ekdahl. Varmt välkommen. Jesper Nordberg, framförallt prata om marknadsreaktionerna som har varit oerhört intressanta får man väl säga. Så nu är vi också på länk med oss från London, Katrin Marsall. Hör du oss, Katrin? Jag hör ju alldeles utmärkt. Vi har ju läst här kommentarer från världens ledare och de har ju varit ganska försonande och lite nyfikna nästan och inte alls så aggressiva eller bittra som man kanske hade kunnat befara. Hur har reaktionerna varit i London? Ja, det var väl Sarah Palin i USA som häromdagen entusiastiskt ropade att nu kommer Storbritannien och USA att hook up, som väl kan översättas någonstans mellan hångla och hänga ihop. Och riktigt så entusiastiskt har vi inte varit på den här sidan Atlanten, utan Theresa May, premiärministern, skickade ut väl den absolut förväntade meddelandet. Philip Hammond, finansministern, har varit ute och pratat och markerat mot idéerna om tullar på kinesiska varor och markerat Storbritanniens position som förespråkare av frihandel, men samtidigt sagt att han är fullt övertygad om att de kommer ha konstruktiva förhandlingar med USA. Och för britten är ju den här speciella relationen som de tycker sig ha med USA väldigt, väldigt viktig. Hyfsat positiva och kanske mer lättade reaktioner på Trumps tal. Vad skulle du säga om det talet? Han gillar ju att vinna, Donald Trump, så att det var ju kanske ingen stor överraskning att han skulle hålla ett sansat tal själv. Men det som har lugnat marknaden, tror jag, framför allt och världen just idag, det är ju att alla andra då har hållit de här sansade talen. Framförallt Hillary Clinton och Barack Obama och andra världsledare då. Men om man tänker tanken att Hillary och Obama hade betett sig så som vi vet att Donald Trump hade betett sig, alltså ifrågasatt hela valsystemet, att det var riggat och så vidare, då hade vi ju haft kaos idag, va? Och man ska också komma ihåg hur otroligt små marginalerna var här. Alltså Hillary fick ju faktiskt mer röster nationellt sett och i ett antal såna här viktiga swing states, Ohio, Pennsylvania, Michigan, Florida, så var vinstmarginalen kanske 1% ungefär. Så att om hon hade haft Donald Trumps temperament så hade det funnits gott om case, så att säga, för att ställa till det verkligen. En förhållandevis normal Donald Trump, får man väl säga. Och det var väl det som lugnade marknaden kanske. Och nu återstår det att se om även de här närmaste månaderna kommer fortsätta lugna att han agerar som en president ska göra. Inte minst handlar det om vilka han utser då i kabinettet och så vidare. Vad tror du om man ska förvänta sig där, Jesper? Jag tror det blir mycket av detsamma framöver. Och som sagt, om man håller den här tonen så kommer det nog inte hända så mycket. Jag tror fortfarande att den stora mätpunkten, det blir ju i mars nästa år när man ska komma överens om skuldtaket. Det blir det stora testet på den nya regeringen och hur de kan samarbeta med demokrater och så vidare, och även andra republikaner i kongressen givetvis, där de fick majoritet. Det tror jag liksom blir fram till dess, om det inte händer något så här exceptionellt märkligt i hans beteende eller han utlyser folk, vilket jag inte tror kommer ske, så tror jag inte det kommer bli så här jättestora rörelser. Vilka är era hetaste kandidater då till exempel finansminister och utrikesministerposten? Ett stort problem här är ju att så många kompetenta människor står på Trumps svarta lista, så att säga, och kanske inte heller är intresserade av att jobba med honom, för man vet hur han fungerar som ledare och man har ganska onda aningar om vart det här är på väg, va? Så att kombinationen där av hans program, i den mån vi känner till det, och alla de här antipatierna som finns, gör ju att det är en ganska kort lista, så att säga, på kandidater med tanke på vilken kompetens som faktiskt finns i USA och som behövs, inte minst i den ekonomiska politiken. Och här kommer ju dyka upp en massa figurer som man inte har det allra största förtroendet för. Vi pratar om Newt Gingrich till exempel, som var 90-talets största populist, som verkligen förstörde samtalsklimatet i amerikansk politik, som kan få en ledande position. Och han kan bli
aktuell som utrikesminister? Eller? Ja, precis. Precis. Det är ju långt värre än Boris Johnson i Storbritannien skulle jag säga på den posten. Och Giuliani som kanske justitieminister. Katrin, det är oerhört intressant just det. Han har ju skaffat sig en hel del antagonister. Så en viktig fråga nu är om han, hur Trump är. Han långsint eller kommer han vara affärsmannamässig och förlåtande och försöka blåsa fredspipa med alla republikaner? Vad ser du framför dig? Nej, jag har svårt att förvänta mig det. Jag tror att han, den personlighetstyp som Donald Trump verkar ha är inte den personlighetstyp som glömmer oförrätter lätt. Och den personlighetstypen, om den personlighetstypen dessutom blir president i USA, världens mäktigaste land, så det bekräftar ens ego på ett sätt att man nog blir ännu mindre benägen att förlåta. Men det här, allt det här är bara spekulationer, vi vet inte. Men han har ett program för vad han kommer göra de första 100 dagarna som han presenterade i valrörelsen, och följer han det, då, alltså det handlar om att man ska börja bygga den här muren mot Mexiko bland annat och få Mexiko att i alla fall delvis betala. Det kommer skapa en stor utrikespolitisk kris omedelbart. Sen hans ekonomiska politik, då spår väl de flesta att det blir väl någon typ av stimulans först med alla de här Reaganeska skattesänkningarna och sen någon form av lågkonjunktur. Vad gör han med Federal Reserve? Han har sagt att han ska sparka Janet Yellen och så vidare och så vidare. Det tror jag kan bli väldigt skakigt det här. Men Katrin, hur ser du på möjligheterna för honom att få igenom sin politik då? Visserligen har han ju då majoriteten med sig i kongressen, men inte något självklart stöd i egna partiet. Nej, absolut. Och det är där som kommer bli intressant. Och det är inte bara kongressen. Sen handlar det ju också om maktstrider med institutioner som Pentagon och så vidare. Det pratas om att det här kommer bli maktstridernas maktstrid i Washington. Så att absolut, vi får se. Andra signaler, klimatfrågan är väldigt viktig. Där är ju Myron Ebel som har varit hans energirådgivare, som nu pratas till och med spekuleras om att han ska leda övergångsteamet. Och då får man ju en helt annan klimatpolitik än den som president Obama har stått för, till exempel. Gällande finansregleringarna, så där har han ju pratat, och det gjorde ju flera andra republikanska kandidater, att man ska göra sig av med Dodd-Frank Act, de här regleringarna som tillkom 2010 för att reglera finanssektorn och bankerna. Så där lär det väl hända någonting, men som sagt, ingen vet. Vi tittar på en liten grafik där vi ser hur maktfördelningen har sett ut nu. Och då man ser att det är långt ifrån, det är egentligen nästan vanligt att man inte har majoritet i kongressen om man samma partitillhörighet som presidenten. Vad skulle du säga, vad är det för betydelse att det är en sån här clean sheet som det kallas? Alltså det är ett nytt läge på det här sättet och lite oprövad mark, just det här att den här maktdelningen som man nu kan hoppas på, och friktionen så att säga mot Donald Trumps egna impulser och egen politik, att den ligger liksom inom det republikanska partiet, som vi ser på grafiken, alltså att man har den här majoriteten i kongressen. När det gäller George W. Bush som hade ett liknande läge, där hände ju 9/11 och kriget mot terrorismen och så, som skapade en mobilisering och ett kanske allt för stort handlingsutrymme då i utrikes- och säkerhetspolitiken. Men här kan man ju faktiskt hoppas på att det finns anständiga och tröga krafter inom det republikanska partiet som lägger band snarast på Donald Trumps reflexer när det gäller framförallt kanske handelspolitiken då, med den här protektionismen han har viftat för. För där kommer man ju nästan att kunna ha det som ett alibi så att säga. När det gäller den här omtalade muren mot Mexiko, det tror jag är ett mindre problem. Det har ju varit en bra selling point i valkampanjen så att säga, men en mur kan se ut på många olika sätt. De har inte råd att bygga en mur hela vägen. De kan bygga en häck i Texas eller något, och så säger Trump att han har liksom jobbat på sitt vallöfte. Så det är nog ett mindre problem än hans auktoritära reflexer, hans utmaning av hela den här globala världsordningen som vi har, handelspolitiken och den öppna rasismen skulle jag säga. Och apropå utmaningen av hela världsordningen, så är just det ganska mycket i fokus, de här geopolitiska konsekvenserna. Och då är ju NATO har ju hamnat i luppen då. Han har ju varit väldigt frågasatt. Vi har grafik som visar någonting som Donald Trump stör sig oerhört mycket på. Det är hur de andra, hans NATO kompisar inte lever upp till det 2%-kravet då, vilket han har varit sur på. Och det är egentligen bara USA och Storbritannien av de viktiga länderna som ligger över den här. Andra ligger långt
under. Och det är ganska intressant. Jag noterade, Jesper, att försvarsaktierna gick väldigt starkt på Trump-vinsten. Och det är väl dels för att då Trump vill rösta upp försvaret, men också för man förväntar sig att han kanske kräver att andra länder gör det. Ja, nej, men de har ju varit vinnare de här sista dagarna. Det har varit flera därifrån, den industrin som har uttalats också om att det här känns bra. Att man förväntar sig att det blir mera pengar till försvarsmakten. Så det är en sån sektor. Jag tänkte fråga Katrin, just det här NATO och hans i och för sig lite luddiga uttalanden kring NATO. Är det någonting som är en stor grej i Storbritannien? Vad är din syn på det här? Ja, det är absolut en stor grej i Storbritannien. Inte en lika stor grej som det är i Central- och Östeuropa. Det är ju en unik situation i bemärkelsen att det är en man som ska bli USAs president som har ifrågasatt artikel 5 i NATO då, som säger att om blir ett NATO-land attackerat så måste alla andra NATO-länderna komma till dess hjälp. Och det kommer ju finnas väldigt stor press på Donald Trump att han ska på något sätt backa från det här uttalandet. Men det kommer ändå alltid finnas den här osäkerheten. Och artikel 5 är ju själva grundpoängen med NATO. Men överhuvudtaget tittar man ut över hela Europa så är det ju väldigt... Åsikterna går ju väldigt isär om vad detta betyder och vad Trump betyder. Och det är allt från det blir ingen skillnad alls till det här är slutet för NATO. Så det finns ingen konsensus där. För britterna är det klart att det här är viktigt och det kan bli en bricka i spelet mellan Storbritannien och resten av EU om brittisk fortsatt tillgång till den gemensamma marknaden efter att britterna lämnar EU till exempel, för att britterna är ju det enda land i Europa med den typen av militär kapacitet och att det kan bli viktigt för EU att behålla goda relationer till Storbritannien och garantier för Öst- och Centraleuropa och så vidare. Så det pratas mycket om det här, ja. Alltså den här Donald Trumps synpunkt på att USAs allierade inte har burit en rimlig börda när det gäller försvarsutgifterna. Det är ju inte helt okontroversiellt, utan det är framför allt det här att han kopplade till säkerhetsgarantierna, alltså att som en slags förhandlingsspel. Det väcker osäkerhet, men däremot så är det ju inte konstigt att kräva att länder i Europa ska bära de här kostnaderna, och i Asien också för den delen, därför att många har ju agerat ungefär som Sverige, att man intecknade det goda vädret, så att säga. Sen tror jag att när det gäller Ryssland och relationerna där, så är det ju, vilken ny president vi än skulle få i USA, så är det ju inte helt fel att man får en slags reset där av relationerna, att man kan börja om, så att säga, med vitt blad. Och att Putin är nöjd med att det blir Donald Trump, det är ju... Det tror jag mycket också beror på att han uppfattar Trump som svag, oerfaren. Alltså Putin och kinesiska ledare och så, de är ju härdade på ett helt annat sätt. Trump har aldrig haft ett politiskt uppdrag överhuvudtaget. Han har aldrig varit militär. Det är första gången som en amerikansk president har den profilen. Så att det ser nog ganska bekvämt ut för Putin. Jag tror inte att det kommer att de kommer öka, så att säga, sin profil och ta några stora risker, men i bästa fall så kan det ju vara, så att säga, en nystart också. Jag tänkte att vi skulle titta på lite på det Katrin var inne på, Trumps finanspolitik, vad han egentligen vill göra. Vi har lite grafik som väldigt enkelt sammanfattar, och då handlar det om gigantiska infrastruktursatsningar men också gigantiska skattesänkningar då. Framförallt då en sänkning av företagsskatten, men också vissa inkomstskatter. Och Katrin resonerade lite kring om man får igenom det här eller inte. Det kan man fråga sig. Men en intressant fråga också, vad skulle det här betyda för amerikansk ekonomi och amerikanska budgetunderskottet? Och räntorna gick upp här när han vann, och det är delvis på grund av det här, Jesper. Jag tror att om vi skulle anta att han får igenom det här, vilket alls inte är säkert, kanske skattesänkningar är mer troligt att man får igenom, tror jag, än öka utgifterna. Mm. Så är det klart för det är inte en republikansk tradition. Och... Nej, precis. Mm. Så tror jag väl ändå, det är också många som har spekulerat på det sättet, att det skulle vara en boost för tillväxten, åtminstone kortsiktigt. Sen hur det påverkar budgetunderskottet, det får vi se. Mm. Men det är många som har hävdat det. Men jag tror, tittar man på, som vi sa tidigare, hans förslag, så är väl skattesänkningar kanske det som han kommer lättast att få igenom. Däremot i kombination med utgifter, det tror jag blir svårare. Så att rimligtvis så är det här någonting, vi pratade om det också under valvakan, att det här är rimligtvis någonting som påverkar inhemsk industri positivt. Bolag med stor inhemsk exponering, det skulle jag vilja säga.
Alltså, marknadsreaktionerna är otroligt intressanta på det sättet att det finns en sån motståndskraft hos marknaden, vilket ju är bra. Att man ser en stabilitet här. Liksom. Man räknar inte med kanske att Trump får igenom sina mest dramatiska förslag när det gäller frihandel och så. Men å andra sidan så måste man säga att det finns ett stort mått av cynism här. Alltså, man kan ju dra sig till minnes i historien. Marknaden gillade när Hitler och Mussolini fick tågen att gå i tid och byggde vägar. Man gillade när juntan i Chile sänkte skatter och så vidare. Jag tror att man måste se bortom stimulans från finanspolitiken eller infrastrukturinvesteringar och sånt. Här är ju faktiskt en kandidat som har angripit hela det demokratiska systemet, ifrågasätter legitimiteten, öppen rasism och en massa andra saker som är djupt oroande. Så att de här parallellerna till exempel till Ronald Reagan som bedrev en expansiv finanspolitik, ja, men han respekterade ju det politiska systemet, så att säga. Och att marknaden är cynisk kanske inte, det har vi lärt oss att leva med ganska länge. Och politik verkar inte spela så stor roll. I Brexit var man orolig en dag, sen var det en fantastisk sommar. Här var man orolig i 2 timmar ungefär, Jesper, ja, eller hur? Under natten. Sen, ja. Och det kanske var lite på grund av Brexit. Man visste att nu kommer nog marknaden vända. Och sen gick det mycket snabbare den här gången. Det gick snabbare den här gången. Och det kan också bero på att faktiskt republikanerna fick clean sweep. Att man menar att nu kommer det åtminstone ske förändringar, det kommer hända saker. Det har ju varit ett låst system under lång tid. Sen får vi se hur bra de och vad som kommer komma ut. Men ja, det gick ju väldigt fort och det fortsätter ju upp idag också. Terminerna i USA pekar upp igen. Va? Så att, helt klart så är en eventuell Trump-oro borta för den här gången i alla fall. Men, jag menar inte att man ska omedelbart ta moraliska hänsyn och så vidare och lyssna på vad han säger. Men det finns en risk att alla de här utmaningarna mot, så att säga, globaliseringen och mot normala demokratiska spelregler, att det kommer att straffa sig så småningom. Så att det här lugnet som har lagt sig nu kanske är lite aning prematurt. TTIP har ju varit en följetong under året. Är det helt kört nu? Verkar det nästan så, va? Ja, det kan man nog tänka sig. TTIP är alltså det här stora avtalet mellan USA och Europa som man har haft mycket förhoppning som ska skapa x antal tusentals nya jobb. Katarina, jag tänker fråga dig nu, apropå Brexit och Trump och fientlighet mot TTIP och andra handelsavtal. Hur ser man på det i Storbritannien? Ser man nu en möjlighet att på något sätt ta positioner här och skapa sig ett väldigt bra avtal med USA när TTIP är ur världen? Obama sa ju väldigt tydligt att Storbritannien får vänta. Först TTIP och sen får vi se hur det blir med det. Absolut. Och det är det man hänger sig fast vid här. Alltså, Obama var tydlig med att Storbritannien hamnar längst bak i kön för nya handelsavtal. Nu är Storbritannien inte längst bak i kön längre, men man kanske står till och med längst fram i kön. Men den som man har kommit fram till är en amerikansk president som inte ens gillar frihandel. Och det här tror jag tror det är naivt, många av de här analyserna nu, att man säger att ja, marknaden har lugnat sig. Han menar nog inte vad han sa. Och det här är det här grundantagandet som man gjorde fel och som också marknaden och alla andra analytiker gjorde fel i den här valrörelsen. När man antar att folk väljer rationella, man antar att Trump är rationell, man antar att han är någonting som han antagligen inte är. Och gällande den här synen på frihandel, det här är någonting som han har tyckt i decennier. Han betalade ju $90,000 eller vad nu var för en jättestor heltidsannons någon gång 1987 som attackerade frihandel och relationen till Japan och så vidare. Det här är, han tycker det här. Det här står, det är längst upp på hans liksom, ekonomiska agenda. Får han igenom det, det är en annan sak. Men jag tror absolut att han menar vad han säger. För britterna är det här naturligtvis ett stort problem om man nu ska lämna EU och samtidigt exportera mer till Belgien än vad man gör till Kina och Indien gemensamt. Så klart att man behöver frihandel i resten av världen och Trump är ett hot mot det. Men det man kommer försöka spela det här så gott man kan och man tror på den här speciella relationen som man har till USA oavsett president. Men det låter som att du tror att han kan göra verklighet av det som han har lovat, att nämligen att dra sig ur TTP-avtalet. Och NAFTA. Ja, alltså jag tror absolut att det är vad han vill. Jag ser ingen anledning till att inte tro honom på den punkten. Sen det är klart att han kan fortfarande stoppas. Men jag tror att man ska
bedöma Trump utifrån vad han säger, faktiskt, tyvärr. Sen har han faktiskt gett löften. Han kan ju inte bryta de här löftena det första han gör för mycket. Och där har han varit väldigt tydlig. Jesper, jag tänkte att vi hoppar tillbaka lite till marknadsreaktionerna. För de har ju varit oerhört intressanta. Dels lärdom av Brexit, som vi sa. Sen också kanske ett fokus just på den här ekonomiska politiken som kan ge en boost för amerikansk ekonomi. Men om du tittar de närmaste veckorna eller månaderna, vad tror du blir viktigt då? För att det talas ju mycket om att ett bedrägligt lugn, kanske som Katrin sa här, att det kommer bli mer volatilt den närmaste tiden. Vad tror du blir avgörande för det? Jag tror att man ska, som jag sa tidigare, fokusera på mars och när man ska diskutera skuldtaket. Det blir första testet för hur den här nya administrationen inte vilka han väljer ut och såna där saker. Det kommer man rycka på axlarna. Alltså, visst, det är ju klart intressant att se vilka han väljer ut, men det här är ju ingen svart svan. Vi har ju vetat om att Trump har varit en av de två presidentkandidaterna och oddsen har varit hyggliga för att han haft en chans att vinna. Så att det här är ju inte, man ska inte överdriva lite grann att det här liksom har tagit marknaden på sängen. Det tycker jag är felaktigt. Jag tror fortfarande att vi måste se när han lägger sin budget, vad blir uttalanden från de andra republikanerna i kongressen och hur händer med skuldtaket. När vi ser svart på vitt, då vet vi först om hans retorik under valdebatten och så vidare också är verklighet. Nu tänker han på att bli omvald om 4 år, det får man inte glömma bort. Hur tänker fondförvaltare nu, tror du? Är det övervikt USA som gäller? Eller? Alltså, de jag har pratat med i Sverige framförallt, de har egentligen inte gjort så mycket vare sig innan eller efter, utan man vill se vad som händer och man har kallat det cyniskt eller vad som helst. Världen fortsätter på något sätt. Men det är klart att vi har ju sett reaktioner i vissa sektorer och vissa aktier som har varit ganska logiska. Vi har sett försvarsindustrin, vi har sett fängelseaktier i USA har gått väldigt bra. Vi har sett banker, vi var inne på det tidigare, man tror på avregleringar. Läkemedelsaktier. Satsen har gått bra. Nu har i och för sig Astra kommit rapporter idag och den är ner på det. Och där faktiskt vdn sa att de inte räknar med att prispressen kommer avta. Utan man räknar med att, och det är en ganska bra indikation. Det är en av världens största läkemedelsbolag. Man tror inte att det är det som kommer ske över en natt. Vilket vi också var inne på under valvakan. Så banker och givetvis Skanska som har gått jättebra. Va? Och för det är någonting som man helt enkelt hoppas på. Slutligen, Niklas. Vi pratade lite under valnatten också om... Det har kommit som en chock för många när Trump vann, precis som Brexit. Då pratade de mycket om att vi måste lära oss av det här. Det kanske finns ett skäl till att man vill säga någonting väljarna. Man har börjat ana lite det också i debatten. Vad vill de här, som det är så ibland hånfullt kallas, som vita, bittra männen? Liksom? Om du skulle bedöma eftervalsdiskussionerna här, vad är din analys? Nu var det förvånansvärt många kvinnor och latinos och så där som också röstade för Trump. Vilket ju tyder på att det här med bittra vita män, det är inte riktigt hela sanningen. Utan det handlar nog väldigt mycket om en röst för förändring, alltså change. Och på det sättet så... Mer än en röst för Trump, så jag vill säga. Ja, det tror jag också. Och på det sättet så liknar många Sanders-röstare hoppade över till Trump. Till exempel. Och på det sättet så liknar han ju snarast kanske vad Bill Clinton var 1992. Eller vad Obama var 2008, så att säga att det här, han stod för någonting nytt. Hillary stod för någonting gammalt. Yeah. Men sen är ju väljarna på något sätt förda bakom ljuset, kan man väl säga, lite grann som i Brexit-omröstningen. Man har blivit lurad att tro att man kan få, man kan både ha kakan och äta upp den, så att säga. I Brexit så tänkte man då att vi kan strypa migrationen, men vi kommer samtidigt att ha full tillgång till den inre marknaden. Ja, tjena, det kommer inte att bli så, va? Och här så tror man då att man kanske ska kunna stoppa utflytten av amerikanska jobb och så vidare. Och ändå ska ekonomin bli bättre. Man ska ha tillgång till alla dessa billiga varor och så vidare som man tar för givet ifrån Kina. Det kommer inte heller att hända. Så att risken för en backlash mot Trump, att han bara sitter en period, är ju också rätt avsevärd, för han kan inte leverera bara på det här. Och inte bara en period. Vi såg den här tidigare grafen med uppbyggnad av kongressen och Vita huset. De som har haft en clean sweep, de har behållit den i 2 år. Just det. Ja, det är nytt val om 2 år. Alltså, om 2 år så är det kongressval igen. Och då blir det verkliga testen för honom som president hur det har tagits emot. Ja, tack så mycket. Och tack, Katrin, också. Tack.